Du var ändå att använda det här. Bra tempo, det gör jag. Men det här är inte så mycket fel nu. Jo då. Ja, de missar starten liksom. De tävlar i klassen minst stressade hund, eller hur? De får pris för det. De måste titta på andra människor som är så bra med sina hundar. Hur är det? De har nummerlapp. Ja, precis. Det är lite häftigare. Ja, precis. Bra kämpat! Ni har knappt 8 kilometer kvar. Det gör vi nästa år, tycker jag. Promenera med en nummerlapp. Ja. Det är lite roligt att det är något mer än bara jogga liksom. Ja, just det.